Hej, Micke. Micke Holm här. Skulle bara vilja säga ett stort grattis till dina framgångar. Jag tycker det är väl förtjänt. Du är krossade hela vägen. Ingen snack om saken. Lycka till nu i fortsättningen med allt som du tar dig till i musiken. Jag tror du kommer att gå hur långt som helst. Ha det bra. Hej då. Tjena, Micke, och grattis till idolvinsten. Superstolt över dig. Grymt jobbat. Jag ville bara önska dig lycka till, och om du vill så kan du få låna min husbuss när du ska ut på turné. Den är riktigt bekväm och har allt man kan tänka sig. Ha det bra! Stort, stort grattis, Nike, till idolvinsten. Du förtjänar det så hårt, du är helt magisk. Gå och ta Sverige med storm nu. Jag hoppas jag får se dig live snart. Hej, Nike, och stort grattis till vinsten i Idol. Härligt att höra att Framnäs och musikskolefolk kan göra så fint ifrån sig. Vi är så stolta över dig, Peter. Ha det så bra och lycka till i fortsättningen. Jag hoppas vi ses vid något tillfälle. Hej då! Hej på er, Nova. Chris Clefford här med min lilla hund och med mig. Grattis så jävla mycket till en fantastisk säsong. Och nu har ni något roligt framför er. Tack turnéerna. Och extra grattis till dig, Nike, som har dragit hem hela kalaset. Jag vet hur det känns. Hoppas att ni har det kul, för jag har det jävligt roligt. Det är nu då. Victoria här, och jag vill bara säga att jag följt er resa under hela året till Idol, och jag brukar tycka att Idol är lite sådär, men i år, herre jävla vad bra ni är. Jag måste verkligen säga det, jag är så imponerad av dig, Nike, dig, Anna, dig, Klara. Ni har varit mina favoriter från start, så jag tror att vi kommer gå hur bra som helst med er i framtiden, och jag vill att ni ska.